God jul och glad fjärde advent, mina älsklingar. Äntligen är det jul, alltså, som vi har längtat. Och vi har tagit oss igenom ännu en säsong av advent på Glenn. Go! Ja, nu kom polisen. Hämta mig. Åh, han som är så mysig. Bingo-Leif. Lasse Berghagen. Ja, då gör vi det här några timmar. Wow, baby! Oh my god, you're crazy! Det har varit så mysigt att spela in årets säsong och jag hoppas att ni får en så mysig jul. Hur ni än firar den. Jag vill bara tacka från botten av mitt hjärta till alla er som har kollat på alla 4 avsnitt av Advent på Glänt. Men vi har en sista lucka kvar. Och bakom sista luckan så gömmer sig ingen mindre än Metal. Och ni kommer kunna vara med och tävla om en komplett hudvårdsrutin. The Starter Kit innehåller The Magic Milk, The Chill Cream, en favorit, och The Glow Serum som jag älskar. The Renewing Duo innehåller The X och The Dream Mask som ger så fint resultat. Plus parfymkit som har ett värde på 5 920 kronor. Och med koden Alice får ni exklusiv förtur till Mantles Holiday Shop-kampanj till och med 25/12. Jag använder Mantle och älskar deras produkter och hur de förvandlar huden på en cellnivå. Och mina 2 favoriter är The Magic Milk som är en cleanser som är otrolig för min hy som annars är väldigt torr och känslig. Och The Dream Mask som är otrolig. Om ni är sugna på att testa The Mantles otroliga produkter, var då med och tävla eller ange min rabattkod. För många av oss så spenderar vi många timmar i köket en dag som denna. Julskinkan ska förberedas, köttbullarna ska stekas och julbaket ska bakas. Och i dagens avsnitt så har jag tagit hjälp av en expert för att få hjälp med min julbakning. Nu ska jag få hjälp med min julbak, trodde jag. Eller vi ska i alla fall baka tillsammans med ingen mindre än Camilla Hamid, min bästis, som som inte har ringt mig så sist. Förlåt, det var väl lite mycket. Du sa att vi klickade och blev så här. Ja, och jag kände det och jag har tänkt på dig varje dag, på riktigt. Jag har ett förkläde till dig. Jag gillar inte förkläden egentligen. Men det här blir jättebra. Jag är fin. Du är jättefin. Du också. Tack. Okej. Jag trodde jag skulle komma hit och få hjälp med min julbakning. Men det är ingen hjälp alls faktiskt. För jag vet inte vad vi ska baka. Och jag kommer inte få se heller när Camilla bakar. Fast lite otacksam. Du kommer ju få instruktioner. Muntliga. Du kommer inte få se vad jag gör. Jag kommer få muntliga instruktioner. Vi ska göra ett recept som jag ser ju framför mig vad det är vi ska jobba med. Men jag har ingen aning vad det ska bli. Vet du på riktigt vad allt är på bordet? Ja, men ja. Det är ju det mormor hade. Ja. Det är smör, det är vit choklad, ljus sirap, vit socker, lite mer vit socker, vaniljsocker, flingsalt och grädde. Jättebra. En applåd för Alice Kenda. Men så det vi ska göra idag det är att vi ska baka tillsammans med ett proffs. Men jag får bara baka utifrån hennes instruktioner muntligt. Jag vill inte se vad hon gör. Jag ska försöka göra det lika bra som hon gör det. Det kommer gå jättebra. Och jag är en tävlingsmänniska. Alltså vet du, baserat på vad jag såg dig göra i Halv 8 hos en YouTuber, du kan. Du menar min korv stroganoff? Det här är min typ av korv stroganoff fast vegetarisk. Och den är alltså gjord med tomatpuré, inga krossade tomater, bara tomatpuré, massa grädde, crème fraîche, lite soja, sötstark senap har jag i också. Man brukar ha Dijon-senap men jag har inte det, jag har sötstark. Så får man lite sötma, salt, jag har lite cayennepeppar för spice. Vet du, jag tänker också på en varje. Det är den och dig jag tänker på. Nu vet jag att du ljuger. Nej, nu vet jag att varje gång jag ska göra korvstroganoff tänker jag just det. Det var då jag började med senap i min korvstroganoff. Sötstark också. Det är så kommer nu. Nu tror jag att
Alltså jag längtar efter den här dagen. Det här är det största som hänt. Marhaba, elf marhaba. Åh vad kul! Hej! Kul att se dig, hur mår du? Hur mycket har hon bakat och lagat mat till dig innan? Det är en del faktiskt. Fint! Shoya med tjusiga. Lite wifi med hur du bakar Och shoya. jätteduktig. Okej, det vi ska börja med är att ta i vispgrädde, sirap och strösocker och vaniljsocker i kastrullen. Nu kör jag. Okej, vänta, du sa alltså, saker. så här, om du är så här kär, då får hon gå ut. Det är inte rättvist. Okej, kör då! Vi börjar med att hälla i vispgrädde, sirap, strösocker och vaniljsocker i kastrullen. Ska kastrullen vara på? Nej. Vänta, du sa det så jäkla fort. Vispgrädde. Strösocker. Oj, jag är så rädd att göra fel. Men det går typ inte att göra fel här. I det här läget. Sen. Där vi är just nu. Okej, nu händer det. Alltså jag har drömt om att vara med i ett program där allt är färdigmåttat så här. Och nu är det här och du mår skit. Ja, faktiskt. Vad sa vi? Vispgrädde, strösocker. Är det allt då? Sirap och vaniljsocker, ja. Alltså snart kommer jag bli som en sån här fröken som säger jag säger bara det här en gång. Var du en sån? Ibland. Oj gud. Men vet du varför man säger så som lärare? För att man vill ha elevernas fulla uppmärksamhet. Då vet de att det är skarpt läge, visar de inte det så är det kört. Men du känns som en väldigt snäll. Jag är jättesnäll. Men jag vill också att de ska få ta vara på hela sin lektion. Ska man gröpa ur den här sirap? Ja, man vill helst ta med hela. Och då är det, eller är det slickepott? Du kan inte svara på det. Jag kommer inte svara på den här frågan. Vet du, nu är det din osäkerhet som talar. Om du inte övertänker plenty of those. Men om du inte övertänker det här. Okej, vet du vad? Det här är inga konstigheter. Det här kan jag. Sen ska jag koka upp till 120 grader. Och det var inte sant. Det kan omöjligt vara Så sant. jag kommer att sno din tid. Så vi kommer behöva koka det här tillsammans. Okej. 120 grader. Sirap. Ja, sirap i sig själv är inte jättegott. Vill du ha lukta på en till grej som inte luktar så gott? Gärna. Nej, men som är jättegott i kakor, men som när man doftar det i sig själv så är det inte så nice. Vi måste prata om den kakor. Farin. Va? Omöjligt att det luktar så. För det här har jag i alla kakor. Och det är svingott, men i sig själv så doftar det inte gott. Okej, det här ska koka till 120 grader. Och hur ska jag veta att det är 20? Vi kommer göra någonting som heter kulprovet. Och det går ut på att man gissar och häller lite av smeten i ett kallt glas. Men vi kommer dit. Vi börjar med att det här ska liksom smälta ihop och koka upp. Det kommer ta en stund. Så jag är kulprovet så här en känd grej inom bakvärlden? Ja, det är, så om du frågar din mormor om kulprovet. Då vet hon. Hej mormor. Hej du. Jag har en snabb fråga. Vet du vad kulprovet är för något? Ja, jag har hört ordet, ja. Det är när man ska göra knäck. Det Gud, känns en sekund så kände jag att du skulle säga men hon är död nu och då fick jag panik. Nej, hon lever. She's... Må Gud ge henne ett långt liv. Verkligen. Kulprovet känns lite som halkan för mig. Vad är det för något? Halkbanan? Ja, när man körde upp. Och det var ingen bra erfarenhet för mig. Nej, men det som var kul med det var ju att det fick gå fel. Nej. Alltså jag var nära på att kugga halkan. Jag var den enda i det här landet som var nära på att Vad hände? För att jag har en tvillingbror. Det där fattar inte jag hur ni är tvillingar, för är ni tvåäggs? Ja, Tvåägg. vi finns. Jag vet, men ni är så olika. Jag vet. Det känns som att du ljuger. Alltså är det en grej ni har kört med bara för att få uppmärksamhet? Jag är ganska säker på att det föddes 13 minuter. Så här. Pappa, ni körde massor med honom och trodde då bara för att vi är tvillingar att vi skulle liksom plocka på samma erfarenhet av att köra upp. Nej men så han skickar iväg oss till halkan. Joel kan alltså växla, han kan växla, det var det man skulle göra. Jag kunde inte växla. Och i de här bilarna så är det så här walkie-talkies. Minns du Hanna? Det är walkie-talkies. Så att alla bilar i led hör varandra. Eller de hör samma instruktör. Och den här instruktören skäller ut mig för att jag kör så här. Jag kommer inte ens iväg. Och jag har aldrig, alltså det är lite traumatiskt. Och det är lite så jag känner för det här kulprovet. Jag förstår att du har blivit traumatiserad av den här erfarenheten. Men låt inte det färga alla dina kommande erfarenheter i livet. Det var det finaste någonsin. Men 120 grader, du får ha lite magkänsla. Det kommer ta ett tag. Så jag hoppas du tycker det är kul att hänga med mig. Vi kan hacka vit choklad så länge. Okej, det kan jag, tror jag. Så smått du kan. Men varför har du inte ringt? Det är inte du, det är jag. It's just been a lot Nej, lately. Du har öppnat café, vet du Ja, vad? det är det, vet Till du, ditt försvar. jag vill inte vara den som är där, men jag vill faktiskt säga att det är för att jag har öppnat ett café. Hade du inte gjort det så hade jag nog aldrig förlåtit dig. Ja men tack, det är fint att ha sådana ursäkter. Men faktiskt, alltså när vi öppnade, jag var inte beredd på att det skulle vara så mycket folk. Så vi var ju för få människor. Inte vi heller. Nej.
kan jag säga. Men så det blev så att jag var där dag och natt. Jag sov 3 timmar om dagen. Jag har 2 barn som ska överleva och så också. Det ska de göra helst. Det är bara därför. Det är inte att jag har på riktigt tänkt på dig varje dag och tänkt på hur kär jag är i dig och hur vår vänskap hade kunnat bli så fin. Menar du det? Ja, jag håller. Alltså, jag är seriös. Jag ljuger inte. Jättefint, men din kokar och inte min. Jo, nu. Vet du varför? För att min kastrull är större. När ytan är större så blir det tunnare lager kola. Och då så kokar den upp snabbare än om den har en längre väg upp. Din är tjockare. Wow, det där var som kastas tillbaka till NO. Ja, men Det var inte min starka heller. bakning är kemi. Det är verkligen det. Ja, alltså, det är därför man ska vara så noggrann. Och det är därför man egentligen ska ha termometern när man gör det här. Vad är vi då? Ja, men vi ska ha lite lattjo-lajban-låda här. Men du måste hacka din vita choklad. Okej, men när du säger hacka, då finns det många sätt att göra Skära det i på. mindre bitar. Och när vi pratar mindre, är det liksom... Du ska verkligen övertänka allt. Jag är nervös. Det kommer bli bra. Vad skulle du, utan att avslöja, så avslöja gärna, vad är liksom hemligheten bakom din cookie? Du kunde bara säga kärlek. Ja, men det är också jättetäntigt svar. Ja, det är det. Men det låter jättekorny, men det är faktiskt så att vi har jättebra råvaror. Och vi bakar med riktigt smör. Och det var inte en pik till dig. Det var så pik. Det var Jag inte vet en precis pik. vad det var. Jag vet vad det var. Men det gör skillnad. Hade du med det i ditt avsnitt? Vadå för något? Incidenten? Ja. Jag har hängt ut dig, brorsan. Alltså jag vill inte erkänna det här egentligen. Det kan ha varit en sån här som har köpt. Men jag har visst. Jag vet inte vad det var som flög i Alice när hon tänkte att hon kunde baka med margarin i min närvaro. Vet du, folk kunde relatera till det, tror jag. Tror du? Du antar det, men det var ingen som sa det i kommentarerna. Jag kan bli så här stressad. Över vad? För nu när det kokar, då tänker jag Att det är akut situation. Exakt. Du vågar liksom inte låta det vara. Nej, precis. Det ska röras om och det ska tittas på, tänker jag. Nej, men låt det vara. Alltså, det ska nå 120 grader. 0 till 120 är en lång sträcka. Jag har så rätt. Alltså vi alla vet att du dundrar på att göra korvstroganoff. Men när du bakar, vad är det som du är bra på att baka? Alltså vilket är ditt så S i rockärmen, förutom dumlekakorna? Den. Jag tänkte säga dumlekakor. Men gjorde jag den sist, gjorde jag? Ja. Så jävla lat. Ja, jag går in på Klara Tanbys YouTube-kanal för att kolla vad det är jag ska göra. Sen så tar man en Dumle, så trycker man bara ner. Alltså det här är så enkelt. Det är alltså mördeg, ja, med Dumle. Och så toppar man med noblesse och lite flingsalt. Men vet du, jag bakade ju dem efter och gjorde en hel reel om det. Nej. Folk har dött för ditt recept. Jag har också döpt dem till Alice Stenlöfs dumlekakor. Okej, alltså I can quit now. Du är lite långsam, Alice. Men vad ska jag göra då? Har du hackat färdigt? Jättebra. Va? Jag tycker det är bra. Ja, men det är också väl en smaksak, eller? Om man gillar lite chunky. Ser det helt annorlunda ut? Nej. Du är ju känd för att inte kunna ljuga. Det är typ min fusk att hon sitter här. Ja, det var så du skulle komma runt det här. Det var bra. Ser du nu hur din har stigit åt ytan? Du behöver inte vara rädd för det. Okej, nu tycker jag att vi är redo för kulprovet. Kul! Jätteroligt. Nej, men kulprovet går ut på att man häller lite av smeten Och i det ett ska kallt bli glas en med vatten. kula. Ja, men beroende på vad det är man bakar så ska kulan få olika konsistens. Gör man knäck så ska kulan bli hård. Gör man kola eller fudge så ska kolan bli mjuk. Idag eftersöker jag en mjuk kula. Okej, man droppar en droppe och blir den hård, då är det knäck vi Och då är gör. det för sent. Exakt, då är det knäck vi gör. Då går jag hem. Eller jag kan ta lite smet och gå till min sida. Så. Men de lär ju vara, de är inte samma temperatur antar jag. Och sen ska jag bara, oj vad nervöst. Nu gör jag det. Jag tror inte det var så jag menade. Jag behöver koka min lite längre. Jag med. Jag har med flit gett oss olika storlek på kastrullerna för att du inte ska kunna kopiera mig. Fan vad taskigt. Snart har du hela smeten där. Jag vet. Det säger mig ingenting. Det är inte fudge. Nej. Oj. Gott. Okej. Så vi bara fortsätter vänta. Det är det här som är lite segt med att göra såna här julgrejer ibland. Att man måste vänta. Okej, men vet du vad vi kan göra under tiden? Ja, berätta. Vi kan göra ris och ros. Vad är det? Det är... White girl game. Exakt. När jag och Manny började dejta, så när vi du vet, så här, inte ville sluta prata när man ska somna, då var det så här, vad är dagens ris och ros? Okej. Och då ska man säga en bästa madame och en
sen samma dag. Okej. Behöver jag byta ut det här vattnet? Ja, men det kan vara bra. Så kan du tänka på året. Ja, just det. Året. Ja, för att nu är det jul. Ja. Och vi närmar oss liksom ett nytt år. Så jag tänker att vi tittar tillbaka på året som har varit. Ja. Och sammanfattar lite årets ris och årets ros. Alltså årets ros för mig måste ju vara mitt café. Alltså Jag får öppna Stockholms det. godaste bakelser. Du skämmer bort mina komplimanger. Ja, fast det är faktiskt, hade jag inte tyckt om dig så hade jag ändå sagt så. Gumman. Nu Tack råkar jag för också det. vara kär i dig. Jag med. Jag var där. Eller jag har varit där flera gånger. För att jag har fått då köra förbi, alltså kanske 3 gånger om dagen för att hoppas på att den här långa kön som sträcker sig runt byggnaden ska liksom bli kortare. Så i en månad försökte jag komma in på Camillas nyöppnade café. Och sen en vacker dag, jag tror det var en lördag. Det var på morgonen. Då var det ingen kö, så vi kommer in. Köper på sån här, alltså det är den kakan. Jag har köpt på en massa saker, men det är just den kakan som är liksom choklad i mitten. Chocolate chip. Alltså jag älskar den också faktiskt. Det är det sjukaste jag någonsin har ätit i hela mitt liv. Det är det sjukaste jag ätit i hela mitt liv. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har inga ord. Jag är dålig. Sjukaste jag har ätit. Jag förväntar mig ju faktiskt inget annat. Men alltså när vi satt där och käkade den. Alltså du vet när tystnaden så sker. När någonting är riktigt gott. För att du måste ta in det här. Jag förstår att du hör det ofta. Men nu vill jag verkligen att du ska känna det jag säger. Och säg liksom. Som när man liksom gick i skolan och skulle dansa med. Ja, men man kan inte ha kroppskontakt. Exakt. Men nu är min är klar. Jag har mätt graderna. Men det betyder inte att din är klar. Så kallt vatten. Exakt. Ja, men lite Camilla. Alltså jag kan ge dig ett tips. Testa stoppa ner hela skeden. Alltså inte hälla ner utan bara stoppa in. Där. Var det hela grejen? Och sen så tar du ut skeden. Ja, men det är lite fudge, absolut. Då behöver du stiga av fort som fan. Oj. Och sen har du bara ner vit choklad, direkt smör och flingsalt. Allt flingsalt? Ja. Allt! Du behöver inte säga jag igen. I heard you. Jag bara, hur ska jag She's stupid this one. Nej, vi får inte använda det här avsnittet för att dumma ner dig. Nej, du är nej, väldigt smart kring det. Kolla hur långt du har kommit i livet. Och sen ska man liksom blanda tills det blir en jämn smet. Men kan inte du säga din ros så länge? Ja, absolut. Okej, du behöver inte ha allt det där saltet. Ja, tack. Oj, nu är allt av. Ska det vara det? Ja, allt ska vara stängt. Med halva eller? Alltså, en halv tesked. En halv tesked, okej. Och nu rör vi bara, eller? Ja, all vit choklad ska smälta ut i smaken. Oj, vänta, det här är helt magiskt ju. Känner du doften nu? Ja. Trevligt ju. Wow. Min årets ros. Oj. Alltså, det måste ju typ vara att jag blev kär, men det känns som... Nej, men det är jättefint. Det är finare än allt. Kärlek. Ja, kärlek är faktiskt det finaste vi har. För det känns som att du har hittat jätterätt och att du mår bra. Och det är det viktigaste. Ja, faktiskt. Och det färgar av sig på allt annat. Alltså jag är liksom lyckligare än någonsin i alla mina relationer. Och i jobb och... Gumman. Ja, men faktiskt det känns bra, jag är på en bra plats. Men om man ska ta en ros så är det också att jag har skaffat kontor. Men jag har inte flyttat in där än. Nej, men när får du flytta in? Men jag håller på att renovera. Så att så fort vi firar nyår och julen är klar och jag är tillbaka i Stockholm, då ska vi inte börja processen av att flytta in. Oj, vad ser du mest fram emot i kontoret då? Men det roliga är att jag är sån, alltså jag ser ju mest fram emot att komma med färska frallor på morgonen. Från Sweets. Exakt. Men alltså alla såna grejer som typ inte har med att jobba att göra. Jag fattar, alltså typ såhär, vi ska ha stående, exakt stående AV, jag ska komma med färska frallor, vi ska ha fruktstund. Jag är också typ så här vill ha, men du vet lite så här mindfulness stund på kontoret, typ att alla måste sluta med vad de gör, sätta sig så ros hela eftermiddagen. Men typ och bara kramas och prata om liksom blommor och bil. Gud vad fint. Fint, jag själv blev en ensamstående. Det är min ris. Vad det är det du vet. Men du, jag tycker att du skiner. Vet du, jag känner mig stark. Det syns. Tack. Men ris, det är liksom, det är många ris. Men också, du vet, det formar den. Jag tror ju att allt händer av en anledning. Ja, och allt bra hade du inte kunnat uppskatta. Exakt. Om det inte vore för det som var dåligt. För det senaste året har jag har verkligen mått jättedåligt. Ja. Jag försöker hela tiden tänka, och det är svårt. Att det här har också ett slut. Det är inte dåligt hela tiden.
Exakt. Man kommer hitta sin väg ur det. Eller typ såhär, vet hur man ska. Ja. Men jag hade inte uppskattat allt det bra i livet om jag inte också hade något dåligt. Nej. Alltså hela cafégrejen, jag är så glad att jag har det som mitt ljus. Under allt det här mörka och tråkiga och jobbiga. Verkligen. Så har jag ändå det. Det är ju ditt verk liksom. Att titta på det och vara stolt. Det är sant. För det är ingen slump att du är där du är. Nej, du är för snäll mot mig, Alice. Jag vet inte hur jag ska hantera det. Jag blir snäll runt socker och smör. Men hur var din smet? Min smet går typ inte så bra. Så här, det ser hård ut ikväll. Det ser, vad äcklig du är! Men ja. Det är ju bitar och så, men det kommer ju försvinna. Sen blir det jämnt och så, alltså utan klump. Och då blir det bara, don't you dare. Du måste blanda kraftigt så att du liksom blir av med allt. Aha, okej. Men jag kanske har fel slickepott bara. Alltså det ligger inte i storleken. Okay. It's really the teknik. Exakt. Nu måste jag vänta på dig innan jag kan gå vidare till nästa steg. Men jag vet inte vad jag ska göra, den är alldeles för lös. Byt slickepott. Så det är storleken? Ja, i ditt fall blir det så. Och då ska jag krossa den här mot kanterna eller? Nej, jag ska bara blanda hårt. Skulle jag vilja säga. Så, bara? Ja. Det är både tempot och storleken. Exakt, man får liksom kombinera. Känna efter. Oj, nu ser jag faktiskt att du har något i det du säger. Ja, det ser jättebra ut. Men vilket är ditt favorit julgodis? Jag älskar Rocky Road. Ja. Nej men alltså det är så gott. Mm. Och så enkelt. Alltså man kan ju verkligen bara ta det man har hemma. Ja, det är sant. Vad har du helst i din Rocky Road då? Choklad. Men vad nej men jag keep it simple. Lite nötter, lite marshmallows, lite cola, choklad, salt, alltså så. Såna, vet du, ibland kan jag lägga på såna salta krinor, du vet, såna små. Oj, jättegott. Oj, vad gott. Ja, jättetrevligt faktiskt. Det ser fortfarande inte ut som din. Tror jag vet inte. Du har ju tjuvkikat, gumman. Men då går vi vidare, du får stanna där. Då tar vi fram den här formen som vi har framför oss. Och så har vi 4 stycken balkar som vi ska sätta ihop till en rektangel. Vi har 4 stycken balkar som vi ska sätta ihop till en rektangel. Mycket bra. Jag tycker jag är duktig bara. Jag upprepar vad du säger. Ja, det är jättetecken på att du lyssnar. Men det här kan jag nog lista ut. Och sen får man gärna göra den mindre än maxrektangeln. För smeten blir lite mindre än hela rektangeln. Du Camilla. Ja. Det var inte så lätt som jag. Vet du hur en rektangel ser ut? Men nu är vi tillbaka i skolan, Camilla. Förlåt. Jag häller upp min smet i min rektangel nu. Nej men så här, det makes ju sense för till och med mig. Liksom. Den är avlång. Den har 4 kanter och är avlång. Jättebra. Tack. Så. Och sen så... Ska den vara mindre än ursprungsrektangeln? För att smeten kommer inte räcka till allt det där. Men hur förminskar man det då? Du får liksom dra åt. Kan den vara tiltad liksom? I vinkel? Frågan är om det då fortfarande är en rektangel. Eller om det är en annan, om det kanske är ett parallellogram istället. Så eller? Mm. Jag ställer in min i frysen nu. Men du står fast vid att det ska vara en rektangel? Ja, det har jag gjort den här gången så det brukar bli bra om man gör det. Alltså så här, formen spelar egentligen ingen roll. Inte det heller? Nej, alltså om jag nu inte storlek, inte hastighet och inte heller form. Nej, det viktigaste är att smeten går in, om man säger så. Alltså jag har en fråga, förstår du nu vad man ska göra? Nej men knäck då? Nej, fudge. Nej. Nu kan jag säga vad det är. Det är cola fudge. Och det hade jag ju kunnat gissa. Men vet du vad det är? Du övertänker allt. Så jag vet, jag har varit nervös en start. Men det ser jättebra ut. Men nu får jag hälla eller? Ja. Okej. Wow. Oj, vad fint. Oj, men det är lite mycket eller? Oj. Den var lite liten. Men det är jättebra, vi kör på det här. Jättebra Alex. Tack! Jag är jättestolt över dig. Alltså, du har till och med gjort det här utan termometer. Jag fick ju använda termometer. Jag är faktiskt skitstolt över mig själv. Det ska det vara. Nu ska vi bara kyla ner det här. Sen är det klart. Men vi ska inte ha flingsalt på toppen och sånt. Vi har det sen när det stenar. Okej. Jag nailar det. Det här är nothing. Camilla, you got this. Ja. Jag är så nervös. Have a holly jolly Christmas. XOXO. Gossip Jag är Girl. jätte... Fan vad sexig du är. Men den är jätte... Have a holly jolly Christmas. XOXO. Gossip Girl. Man ser ju att det fanns en ambition. Som var väldigt stark och hängiven. Oj. Alltså den har stenat lite. Oj, nej det har inte alls kunnat. Du behöver inte ljuga på Alltså, kameran. Säg som det är. Det här blir en Vart gick det fel? Alltså jag tror att du borde ha kokat den längre. Men det här är en jättegod sås att ha på glass.
Jag tror alltså, vi ska inte kasta det här. Jag tror att det här kommer bli, alltså lägg det. Jag kommer äta. Bra, med sked. Ja. Min kan vi skära upp. Alltså inte för att styla eller Ska vi så. bara lägga undan den här? För tanken är att den ska liksom hålla ihop så att man kan skära bitar. Ja, så har det stenat. Och det är nu det är en fudge. Men i ärlighetens namn, du fick ju inte ens ha termometer. Nej. Så det är inte ditt fel. Snyggt! Tack snälla. Oj, vad fint. Alltså egentligen är det här jätteenkelt. Ja. Så om man vill göra något enkelt julgodis så kan man göra det här. Och vet ni vart man hittar recept? Det finns faktiskt på min blogg och i min nya bok. En sötare vinter. Åh, kolla hur mjuk. Bra Camilla. Ja, nu har jag gjort reklam för den. Men då har du sån här papper. Ska man inte äta den här? Oh, wow. Men vi äter så här då. Jag är helt nervös. Skål. Wow. Kul ju. Ni måste smaka. Jättetrevlig. Jättebra. Oh my god. Jag vet. Trevligt ju. Och saltet är så jävla nice. Och det är bara så. Men jag har en julklapp till dig. Va? Och ett julrim. Va? Till mig? Jag hämtar den. Jag hämtar julrimmet. Rimmet är. Jag har längtat. Vad ska du? Att jag har en anteckning. Jag har längtat efter att ge dig det här hela dagen. För precis som min flickvän är du marockan. Starkt. God jul och gott nytt år. Det här är allt du får. Camilla. Va? Hon får öppna den nu. Ja. Det är säkert ett glas med ditt ansikte på. Det är den lilla. Vad gillig den är! Åh, den är jättesöt! Oj, vad söt! من كذا Oh my god! Så, مرحبا بكم! Varsågod. Jag säger man tack. Shukran. Den är jättegod, den här kan jag ha i fickan. Oh my god, den är jättesöt. Oj, vad... Nej men... Jag blir helt röd. God jul. Alltså, Den är detta jättefin. Marockan. Oj, vad fin. Ja, det är jättefin. Vänta, jag ska lägga den här nu. Men du borde göra lite te. Oh just, oh my god. I forgot the whole thing. Vadå? Okej, man kollar bort. Vänta, det är så mycket som händer här. Ska jag kolla? Men! Vad är det där? Och den var typ, Jag ska visa dig. jag har rivit av de översta för de var bruna. Det är bara... Idén var fin. Ja, men, Jag har men lyssnat. åh, vad fint. Jag ska visa dig här. Jag måste bara hitta bilden. Förra gången vi träffades hade vi en hel slideshow från Marocko. Det är sant. Ja. Jag skulle verkligen introducera dig till mitt hemland. Ja. Så här. Uttalar skriver. Oh wow, okej. Så vi måste klippa in det här. Det här är vad jag Jag var inte försökte. på köpte nej. Vi kan köra samma bild. Den här myntan får i alla fall plats i den tekammaren. Du ser. Receptet kommer vi lägga här nere ju. Det kommer vi göra. Under Och beskrivningen. också din bok. Vart hittar man den? Exakt överallt. Överallt där böcker finns hittar du min bok. Även på bibliotek. Har du bibliotekskort? Nej. Nej. Nu har jag fått sockerkick bara. Ja. Hörrni, ni hittar det här receptet i beskrivningen här nedan. Och god jul! Och tack så mycket för att ni har kollat på årets säsong av Advent på Glenn. Det här var jättekul. Och tack för att du ville vara med. Tack själv. God fortsättning. Hejdå!